ur ett strategiskt perspektiv. Hur kan man se på skörden? Hur kan man utgå från skörden när man ska designa en process eller göra en process? Och varför använder ordet skörd? Ska jag också komma till. Jag tänkte börja med själva metaforen. Var kommer den ifrån? Det första är så här, om man nu är lantbrukare och vill, eller om man odlar, så brukar man ju oftast planera ganska mycket. Definiera vad är det egentligen som jag vill skörda. Är det äpplen, är det morötter, eller är det päron eller tomater? Och beroende på vad det är så kommer det kräva lite olika förberedelser, lite olika planering. Kanske måste jag bygga ett växthus, plöja en åker eller plantera träd. Så att planera skörden och definiera vad är behovet. Kommer till den här gruppen sen. Men det kan vara bra att ha lite hjälp att vara tydlig. Ja, men bestämma, ja, men nu är det äppelträd vi ska plantera. Nu är det äpplen jag vill skörda. Vad behöver jag göra då? Behöver jag förbereda mitt äppelfält? Jag måste plöja upp det, köpa in träd. Vilken sort ska jag ha? Vilka äpplen? Vad ska jag göra med de här äpplena? Det kanske jag också bestämmer vilken sorts äppel är det jag behöver. Så jag planerar för skörden. Om jag vill göra äppelmos, då behöver jag äpplen som funkar bra till äppelmos. Planera skörden. Och sen när jag har gjort all den här planeringen, bestämt vad är det jag ska ha, då är det ju då att plantera fröna eller träden eller vad det nu är jag planterar. Så faktiskt göra själva planterandet. Och sen så går det ju inte, om jag har planterat ett frö eller satt ett träd, så tar det ju ändå en stund innan det kommer äpplen. Det är inte så att jag kan gå till trädet och skaka på det. Hallå, hur går det med äpplena? Liksom? Det gäller ju att vara lite tålmodig och vänta och låta det växa av sig själv. Och då måste jag ta hand om grödorna, eller trädet, under tiden. Jag kan behöva vattna, beskära träden kanske. Se till att det finns en bra miljö. Se till att det inte kommer in några rådjur och äter upp barken på träden. Och sånt. Och sen när det äntligen är dags till hösten att plocka de här äpplena, så gäller det då att inte låta dem sitta kvar på grenarna och ruttna eller trilla ihop i en hög på marken, utan att faktiskt plocka in dem och samla in de här fina frukterna som är planerat så länge för. Och sen är det dags att göra vårt äppelmos och processa vad var det nu vi skulle använda all den här frukten till. Så processa frukten och sammanställa den färdiga produkten. Och sen kan vi dela ut det här till nära och kära eller sälja det i affären eller se till att det kommer till användning och inte hamnar i en källare någonstans. Så distribuera skörden och skicka ut den i världen. Och det här är jag tror att de flesta hänger med på det här, att om jag ska göra äppelmos från grunden så kanske det här är en ganska bra process. Om vi tittar på den här träningen som ur det här perspektivet, så handlar det om att definiera behovet. För ett år sedan ungefär så var det en grupp som kände att det finns ett behov för en träning. Det finns många som en efterfrågan, och SKL har tagit ett steg tillbaka. Det var någon som höll träningar på svenska förut. Så vi bestämmer oss att vi stiger in och gör det här. Vi ska skapa en träning i medskapande ledarskap. Vi skapades ett team. Och sen kommer vi in i, okej, men om vi ska göra en träning, vad är det vi behöver göra då? Hur förbereder vi fältet för en träning? Vi behöver någonstans att vara. Någon som kan ta hand om administrationen. Vi måste också fundera på vilka vi ska bjuda in och hur vi ska få ut informationen till dem. Så där har varit ett år av förberedelser, eller 6 månader i alla fall, i regelbundna Skype-möten för att få allting i ordning inför. Och sen innan sommaren så sågs vi och planerade skörden. Vad är det vi vill ha ut av den här träningen? Varför gör vi den? Återkoppla till syftet. Vad är det som, efter den här träningen, vad ska det finnas då? Men det ska ju finnas människor som kan mer om medskapande, så att vi kan sprida medskapande
mer i Sverige. Vi vill att det ska finnas ett nätverk av människor som kan hjälpa varandra och stötta varandra. Så om vi vill ha den här skörden, vilka frön ska vi då plantera? Och skörden planerade vi över sommaren. Och sen när vi kommer till plantera frön, vilken process ska vi ha? Hur ska vi designa de här 3 dagarna? Och det har vi gjort i början av den här veckan. Hur ska vi kunna göra en process som ger oss den här skörden som vi har planerat i slutet? Ja, vi vill ha lite World Café, vi vill lära känna varandra, vi vill ha open space, möjlighet att ställa frågor, och vi vill kanske ha en projektverkstad så att folk kan ta med sig det vidare ut och applicera det praktiskt. Så göra en design, plantera frön. Vilka frågor ska vi ställa? Och sen handlar det om att ta hand om de här grödorna medan de växer. Att vara värd i det här rummet. Att se till att alla har det bra, förstår, hänger med i processen, men också att det finns, att det går så som vi har planerat. Om det inte gör det, att anpassa oss och se till att möta de behov som finns. Ta hand om grödorna. Och sen också plocka frukterna. Vi har samlat in post-its och bilder och sammanställningar här inne för att stödja lärandet i gruppen. Också fångat upp det som har hänt och försökt illustrera det på landskapet. Så vi har plockat in en massa information från den här gruppen under de här dagarna. Och det som är kvar är egentligen att sammanställa. Vad är det vi har lärt oss? Vad är det vi ska skicka ut till er efteråt? Vad är det som ska läggas upp på hemsidan? Vad är det vi ska sätta upp på väggen? Plocka ut frukterna och processa det, och inte sätta upp alla post-its som ni någonsin har skrivit, för då hade det varit tapetserat med post-its här inne. Försöka skapa mening från det vi hittar. Och sen det sista steget, att skicka ut skörden utanför det här rummet. Och då är det ju, ni är ju en del av skörden. Liksom. Vi skickar ut er härifrån, och ni kan gå tillbaka till er vardag och fortsätta medskapa och sprida medskapande. Så alla ni som sitter här inne är en del av skörden. Sen kommer vi också skicka ett nyhetsbrev och uppdatera en hemsida. Men egentligen är ni som är den viktigaste skörden, för det är ni som är de som ska sprida det här efteråt. Och den kunskap ni har fått här är det allra viktigaste. Så kan man titta på skörd ur ett strategiskt perspektiv. Nu ska Mary-Alice få prata om design. I love the word harvesting because it disturbs people, especially in the business setting. This is not the kind of word people use at work, but it's something we inherently know about. And there's something we want to point to about the patience of a gardener, you know? You plant something, and then when it starts to sprout, you don't immediately pull it up and say, is it done yet? But we do that a lot in business, right? We say, is it done yet? But there's a timing it takes to really think about things, to ground things, to make things grow that is important. So that's why we think this metaphor is interesting, because we inherently all know as humans what it takes to make food, but we forget that when we go to the supermarket and it's really fast. So it's interesting to use this as a metaphor, and that's why we have refused to give up the word harvesting, because we think it's interesting to name something that is a good practice. Why have a meeting if you're not going to harvest something? What is the point of that? And why go into your meeting without knowing what you're going to harvest? Because if you know what you're going to harvest, you know how you need to design it. So hosting and harvesting are like the two sides of a coin. They belong together, they work together. So we just really want to point to that, which is why we wanted to put this out first. But we've laid it out on top of the breath pattern. This is a really important pattern. This was first called the Diamond of Participation, and it was created by Sam Kainer, who is a really great facilitator. He's about that tall, really nice guy. I met him. He lives in San Francisco. He is the one that first named this pattern, and so this is the basis of what we're working on. We think this is a repeating pattern. That's why we want to show it to you like that. But just remember, it's a very important thing as a human to remember to breathe. Actually, the cool thing is you don't have to usually remember, because it's
it's happening all the time. Actually, if you're not breathing, you're probably not here. So thank goodness all of you are still breathing. Yay. So we have this bit, of course, I don't have the Swedish ones, but this is the, sorry, divergences, divergence. Get that there. Divergens. You remember what this is called? There I can speak Swedish. Emergens. And what this one? Convergens. Yay. Fantastic. And then I really like this, the Yamo zone. You know, in German it's called Knirschzone. In English, groan zone. But we also sometimes call it this, the groan zone. Because if we stay here long enough, something might grow. That's kind of fun. So that's the basic pattern. And working in art of hosting, we've realized that this pattern continuously repeats itself. And we've kind of said, when I first joined art of hosting, it was the 5 breaths, now the 8 breaths. We don't think there's a lot more than that, so thank goodness there's not a lot more than that. But I want to say how that lays itself out in a process architecture pattern. So first, Maybe you say that about translation. yes. So you realize we are speaking 3 languages: English, Swedish, art of hosting. And we have a few people who are good translator devices with the 3rd language we're using. So if at any moment you need a translator device, please. That's perfectly acceptable and wonderful to really understand what's going on. So starting at this end of the diamond, first there is some kind of disturbance. Something happens that needs to be acted on. You know, for yourself, there might be that kind of feeling, somebody should do something about this. Where are you? Anybody? So first of all, a disturbance. We have a colleague who calls this the threshold of longing. So the threshold is usually that bit that's right at the doorway that you have to step over to get into the next room. Yeah. So there's some kind of pull, there's something, you know, something needs to happen. The children are living in poverty. The system is breaking down. My boss suddenly tells me there should be a meeting about something and it's your job to do it. Great.